Då har vi Silla som är sporthandlare som påstår att det finns en kausalitet mellan försäljningen av längdskidor och utomhustemperaturen i november. Vad kan hon mena med det? Jo, då är det så här att när vi, när vi är i månaden november så håller vi på att närma oss vintern. Och när vi håller på att närma oss vintern så ser folk över sina skidor. Då. Och då kommer folk att köpa fler skidor. Man ser att sina gamla skidor inte är hela eller man känner att man vill satsa på något nytt inför den kommande säsongen. Så här så säljer hon alltså troligtvis då fler längdskidor eftersom det håller på att börja bli minusgrader ute. Vi håller på att närma oss vintern. Så den här ökade försäljningen den beror verkligen på utomhustemperaturen. Det är inte bara en slump att utomhustemperaturen gör att man säljer mer längdskidor. Utan det finns alltså ett, ett orsakssamband här mellan. Alltså så finns det en kausalitet mellan det här. Jag tänker inte skriva ner det här utan jag hoppas att ni lyssnade på det jag sa. här. Så ja, det finns en, ett orsakssamband. Det finns alltså en kausalitet.